Åsa har varit kulturnämndens ordförande. Långt tillbaka. 20 år. Ja. Så, och Rosa är bevandrad i de här lokaliteterna. Vi hälsar hjärtligt välkommen. Kommunalrådet han kommer lite senare idag. Så hoppas han att det är lite sunda i kraften idag. Så får han vara just det. Jo då, och vi skulle börja med att Rosa ska få berätta lite grann om den här byggnaden och vilken bakgrund den har. Så får du börja, Rosa. Ja, tack. Hörrni, ni hjärtligt välkomna ska ni vara till Fredriksbergs herrgård. Och jag heter som sagt Rosa Hasting och är före detta husfru här på gården. Och jag kommer tillbaks till det med historiebeskrivningen kanske. Det här är ju maffig herrgård, tycker ni inte det? Jo. Ja. Alltså den är helt otroligt vacker, det är ju bara det att entrén är förstörd och är glittrig. Och det ska målas om. Det är ju trä, jag såg målet av det och jag knackade lite och skulle känna efter om det verkligen var marmor och granit och sandsten. Men det är det inte utan det är trä naturligt. Gården byggdes 1784 av Maria och Peter Silva. Ja. Om du ser på oss. Det är inte ombyggnaden. Det var så bygg. Peter och Maria Cederbarn kom hitflyttandes 1780. De hade fått Fredriksbergssätet i giftasgåva av den mäktiga, vill jag påstå, bergsrådet Cederbarn på Herrens slott. Peter var adoptivson till bergsrådet och han förlänade dem Fredriksbergs herrgård, eller säteri som det hette på den tiden. När de kom hit, och jag ska visa när vi kommer upp på andra våningen, för ni ser inte Gamlegården härifrån, men när vi kommer upp på andra våningen så kan ni se Gamlegården. Och den var ju naturligtvis lite för liten, och vi förmodar att de tyckte, eftersom det blev en så mycket mer praktfull herrgård. Och som allting annat i Oskarshamns kommun så är det ju så att den här herrgården ligger på berg. Alltså vi har över 100 stenbrott i vår kommun, så hela området är som en schweizerost ungefär. Och det var ju också här som man började ju naturligtvis att försöka få ner toppen. Men här, under halva huset har vi alltså inte någon
någon källare utan berget går upp under golvet. Och sen när man då skulle se till att man fick sina terrasser runt huset där damerna kunde promenera och man hade möjlighet att röra sig, så fick man då bygga den här 5 meter höga gråstensterrassen. Eller granitterrassen. Och det är ju det som ger Fredriksberg ett annorlunda utseende än normala herrgårdar. Ni vet när man kommer in i allé normalt så ser man dubbeldörren där framme. Men här ser man alltså dubbeltrappan med Maria och Peters initialer i. Och så är man tvungen att komma upp på terrassen för att se dubbeldörren och entrén. 1784 stod gården klar, eller den var rest kan man väl säga. Året efter dog Peter. Och det var Maria som fick fullborda hans idéer, och vi kan läsa i flera reseskildringar att han säger att, man säger då att Maria, det tog henne 10 år att efter sin makes intentioner med betydlig kostnad och mycket smak inreda sin herrgård. Och det gjorde det naturligtvis. Det tog tid på den tiden. När det stod färdigt då var det huvudbyggnaden som ni ser, den här stora byggnaden. Och de 2 små paviljongerna, ni kan inte se dem här, men ni ser kanske skorstenarna på dem. Det är alltså en på vardera sida. Den här förbindelseflygen mellan de 2 små paviljongerna och huvudbyggnaden kom inte till förrän slutet av 1830-talet, vi vet inte exakt, men ungefär där. Och då tillkom också huvudentrén och klockstapeln, så den fanns inte från början. Annars är det ju en typisk gustaviansk herrgård. Vad svårt det var att beskriva den och titta åt det hållet och slå med armen åt det. Alltså det är en typisk gustaviansk herrgård då, med den mittlinjen genom klocktornet, huvudentrén ner genom dubbeltrappan ut genom allén, och så är den då liksidig på båda sidor. Ja, Maria hon var kvar här till 1809, för då hade hon byggt ett enkelsäte på andra sidan Löderhultsdalen till sig, Marieholm. Och då flyttade hon dit och överlät gården till sonen Per. Hon hade nämligen fött sonen Per när Peter dog och var också gravid och fick en dotter senare. Och det var ju en otroligt fantastisk kvinna. Alltså vi räknar med att det var ungefär 200 människor som var beroende av hur hon skötte den här gården. För man hade alltså ett 10-tal torp och lika många gårdar under sig. Hon hade Fredriksfors järnbruk här borta, och hon hade alltså ett stort brännvinsbränneri. Och man till och med alltså så exporterade brännvinet till Stockholm. Och när man läser reseskildringar från den tiden att det på våren tog 14 dagar med häst och vagn härifrån till Stockholm, så kan man ju tänka sig hur det var på den tiden. Vi glömmer så mycket. Ja, Peter han utvecklade den här gården fantastiskt. Han utökade med nästan 10 mantal under sin tid. Han byggde ett träskeppsvarv nere i Döderosvik, byggde egna galeaser, och han byggde ett tegelbruk och hade enorma affärskontakter över hela Sydsverige och upp till Mellansverige. Därför att på den tiden, vet ni, så gav ju jorden och gården och skogen någonting helt annat. Kära, bark, allt togs ju tillvara, och man gjorde affärer omkring detta. Så finge jag 5 minuter med någon av dem, så tror jag att jag skulle välja honom. Det tror jag. Ja. I alla fall så gick han bort 1835.
Och då var hans äldsta dotter gift med en Hultenhej. Och de övertog då gården. När jag kom till Oskarshamn så sa man att Hultenheim, det var han som hade ordnat med stan. Det var han som var stadens grundare. Och han stod staty i Stadsparken och han hade skänkt Badholmen och massa sådana saker. Men nu var inte det där riktigt sanning. Inte. Men han hade 2273 röster. Baserad på sin förmögenhet. Han var 3 i Oskarshamn som hade rösträtt på den tiden. Och har man så många röster så måste det väl vara en oslik part man inte påverkar staden, eller hur? Ja? Det måste ju bli för det viset. Och det gjorde han. Han var väldigt intresserad av järnvägen. Han såg till att vi fick järnvägsförbindelse. Det första loket som tuffade in på Oskarshamns station hette Hultenheim. Tyvärr så museet i Nässjö tog ju hand om det här loket, men det brann faktiskt upp för några år sedan tyvärr. Han såg till att vi fick bank och så vidare. Och det var ju så att all den mark som Döderusvik, som Oskarshamn hette som Köping, all den mark ägdes av den här boken. Och varje meter man skulle utöka fick man gå ut hit och be om lov och betala för, naturligtvis man betalade tomtören här. Och ju mer Döderusvik växte, och den växte väldigt fort på 1800-talet, så var man ju alltså tvungen att försöka att få tag på mark. Så att man började att bearbeta Hultenheim om och han skulle hjälpa dem så de kunde upprätta en stadsplan så man fick stapelrättigheter som det hette på den tiden. För man var alltså Lidköping under Kalmar. Och jag vet inte om det är några Kalmarbor här. Ingvar, är det det? Nej. Ja, det spelar ju ingen roll. Det är ju så att vi fortfarande lider utav det här. Kalmar kontra Oskarshamn. Det är bara så. Men att nog man höll ju fast vid sin Köping naturligtvis. Men man gick till Kunglig Majt, jag tror det var 13 gånger för att försöka få stapelrättigheter. Men 1800, vi ser nu om jag har glömt 1846 så kunde man upprätta en stadsplan. Och tack vare Hultenheim här då. Och han sa att det fick de göra, men att de skulle då betala tomtören för varje ny gatumark för torg och allting sådant. Och alla som köpte tomt fick ju betala ut i gården. Och som ni vet så firar vi 150-årsjubileum som stad i år. Så att 1856 så blev vi stad och fick namnet Oskarshamn efter dåvarande kungen Oskar. Men det var ju lite knepigt därför att jag vet inte om det finns någon annan stad, det kanske ni vet, men jag vet inte någon annan stad som fick stapelrättigheter på prov i 10 år. Och jag vet inte om man kollade upp oss efter 10 år, det har jag ingen aning om, men det var ju väldigt konstigt. Alltså, Kalmar höll ju så hårt i sin Köping och ville naturligtvis inte släppa de inkomster som alla vågar och sånt som fanns på den tiden, alla rättigheter till affärer sköttes ju från Kalmar. Och det är klart att man spjärnade ju emot in i det sista. Och Kalmar hade ju betydelse, den här gamla staden ju. Men vi blev stad och så kommer Hultenheim Småg som var gift med hans näst äldsta dotter hit till Fredriksberg och tog över. Och då börjar man försöka bearbeta och försöka få köpa Fredriksberg. Därför, i varje fall köpa marken som staden låg på. Och man erbjöd Karlsson 500 000 riksdaler var det på den tiden. 1883. Och
det avböjde han spotskt, står det i protokollet. Det står också i protokollet att han avböjde spotskt 250 000 riksdaler för gårdarna Kikebo och Humlerskärsult som är innerstaden. 5. Välkommen Peter. Det är kommunalrådet. Karlsson, ja. Man gick ut hit som sagt och erbjöd honom 500 000 som jag sa. Han avböjde båda anledningarna spotskt. 5 år senare gick han i konkurs. Ni vet, det var den tiden när man hade lånat pengar, ja som det var på 90-talet hos oss. Man hade lånat pengar till varandra och så började en att falla och så föll alla. Och då gick dåvarande borgmästaren Bergham Lindgren ut här och ropade in Fredriksberg för 346 000 kronor. Och då fick man Fredriksberg och sen fick man 1600 hektar mark. Så fick man indrivning av alla tomtören inom stadsplanerat område. De som alltså inte hade friköpsintäkt. Och jag vill påstå, Peter, att det är den bästa affär Oskarshamn någonsin har gjort. Och då har jag räknat in våra kära Sydkraftaktier, men de räcker inte. Därför att sen gjorde man, och det kanske kan intressera efter det, som det är så mycket äldre gentlemän här idag, kan intressera att kommunen eller staden gjorde nog ett litet misstag när man sa att nu bildar vi en Fredriksbergskommitté som får ta hand om, för man lånade ju upp alla de här pengarna. Och då, den här kommittén skulle se till att man så fort som möjligt betalade av de här 346 000 kronor. Och bildade en kommitté. Med den påföljd att stadsfullmäktige fick gå ut hit till Fredriksbergskommittén. Om de skulle köpa ett lass ved eller ta en timmerstock eller om de skulle ändra en väg. Eller vad de skulle göra fick de fråga Fredriksbergskommittén först, eftersom de ägde allt. Sen har ju Oskarshamn då haft de här 1600 hektaren som jag sa. Varit en kommun under utveckling, och under den utvecklingen så har man alltså inte haft massor med problem till markägare och annat. Utan man har bara projekterat och byggt därför man har ägt all mark. Och det är ju ett fantastiskt läge. Under min tid här så var det ju många kommunalpolitiker här från olika kommuner och som hade hela 50, 60, 70-talet haft enorma bråk med markägare och så vidare för att kunna expandera. Men det har inte Oskarshamn behövt för att man köper. Sen huset. Var man inte intresserad av huset. Det var ju marken man ville åt naturligtvis. Så det stod ju här. Under första världskriget var det en kavalleridivision här. Mannarna bodde här nere, men elaka tungor säger att de får in hästarna på herrgården. Jag vet inte hur det var, men i vilket fall som helst så blev ju en del slitage. Sen i början på 1900-talet så anställde man alltså en arrendator här som arrenderade jorden runt om. Och då fick han bo i den delen, i norra delen av bottenvåningen. Men han fick alltså överhuvudtaget inte vara där eller övergå. Och det gjorde det att som jag sa i 1830-talet när man byggde till de här förbindelseflyglarna så gjorde man om utedasset till innedass. Och det gjorde det att arrendatorn, jag har pratat med döttrarna som klättrade ner för en trappa ner där för att gå på utedasset som var innedass. På den tiden. Alltså det var avstängt helt. Så man hade den dörren där borta man kunde gå in i också. Så att på det viset så har man då en herrgård idag som har sina målningar kvar från 1700-talet intakta. Det är mycket, mycket lite restaurerat och det är mycket, mycket sällsynt att vi har sån fantastiska målningar. Och de bland annat ska jag visa för er nu. Och nu ska ni få ta på lite tosser på fötterna.
Och så finns det stolar innanför om ni vill ha med. Och så, som jag har sagt tidigare, så kommer det att bli väldigt trångt med så många människor. Men då ordnar vi säkert. Vad jag skulle säga mer, avbryt gärna och ställ frågor och fundera. För nu kommer jag bara att visa det jag tycker är bäst. Och ni kanske tycker det är någonting annat som är roligare. Så bara Ja, precis. Vi har också lite svårt att få folk att samlas runt guiden och berätta. Men du berättar lika mycket och väl som vi berättar om våra typer. Berättar du om det här fina huset. Så vi är väldigt tacksamma att du har gett oss den här inblicken vad det består av det här huset och bakgrunden till det. Så du uppskattar det. Så du ska känna att vi, även om vi pratar mellan rummen, så försökte vi vara tysta när vi kom in i rummen. Och vi ville gärna känna. Och du har ju nu fått 250 000 kronor här av kommunen för att... De är försvunna för det. Jag bara räckte ett par år. Så du vill ha mer? Ja, visst. Ja, det får du ordna själv. Allt som helst så vill vi tacka dig för en fin visning. Tack ska du ha. Tack så hjärtligt. Jag ville bara säga det att jag manade på er mycket, men det är ju så här när ni är en så stor grupp att det är så svårt för det tar så lång tid emellan. Och vi sitter nu och pratar om samlingarna vi har här på, som vi fick gå förbi när vi gick till dasset för vi inte hann med. Vi har alltså en jättestor mineralsamling, Sveriges en unik från 1700-talet, en stor boksamling. Och här finns ju intresse av boksamlingen naturligtvis. Så ni är välkomna tillbaka på en guidning i biblioteket. Vi kommer på invigningsdagen. Ja. Tack ska ni ha. Tack, det var roligt. Ja, Peter. Peter Wreidlund. Ja. När jag körde hemifrån idag så tänkte jag att jag satt faktiskt upp och tittade ända till klockan 1. Jag vill gärna veta vad som har hänt. Speciellt då i landet och även i Helsingborg. Och jag visste då det gått i Oskarshamn. Vi stannade i Högsbo. Jag hade förberett 2 talnämningar. Och jag visste inte om jag var glad eller ledsen. Så vi läser då i tidningen här, Oskarshamnsbladet. Det har gått bra för dig. Och då kan vi plocka fram det talet som är ägnat till dig. Och jag säger att det är fantastiskt trevligt att med Ingvars hjälp och att du har lyssnat på Ingvar som du har gjort för att få oss att komma hit och få se en stad. Och samtidigt vill jag gratulera till 150 år. Jag hörde att ni hade skänkt 250 000 till restaurering här i huset. Och det är klart, det är mycket pengar. Och så får man inte röra någonting. Men jag kan säga att om ni lämnar 250 000 till Ingvar med kompani så får du röra allting. Och Ingvar har en plan på 4 år, men det är alldeles för lång tid. Gånger 250. Ja, det blir det. Nu är det så att vi värnar ju om det som du sa. Jag tryckte ordet om samlingarna. Och att det står i källaren, det är så intressant. Så är det. Ja. Jag kommer ut. Du får stå kvar. Det kommer väl i Oskarshamnstidningen sen. Men det är inte jag som ska blommorna, får vänta lite grann. Men det viktigaste här är att det finns en god vilja. Och det har jag förstått att ni ställer upp på. Så nästa gång vi kommer så ska vi både gratulera till det nya Stavska museet och så kommer vi titta på boksamlingen. Och så betalar vi själv lunchen. Och därför tycker jag att vi alla ska tacka för att vi fick lov att komma.
att vi så väldigt har ställt upp på oss. Och vi ser fram emot att träffas igen. Tack ska du ha. Folk har nya kolvar också. Jo, det fick 2 stycken Det fick här. det.